Därför att det är principerna och värderingarna som är det centrala. Det är det som det handlar om, hur vi tror att saker och ting bör fungera. Metoder och verktyg, det är försök till att få de här principerna och värderingarna att leva. Och det är beroende på omständigheter, som om en metod faktiskt lyckas med det eller inte. Det, en av de grundläggande tankegångarna i systemtänk är ju att problemen ligger i helheten, den totala helheten i hur vi fungerar och jobbar. Och då har nästan aldrig, åtminstone enligt Demings undersökningar och jag skulle påstå enligt de flesta av oss egna erfarenheter också, ligger inte hos någon enskild individ. Utan det ligger i hur vi totalt sett fungerar, samarbetar, vilka strukturer vi har, vilka processer vi har och så vidare. Det är klart att ett stor flaskhals och ett stort problem är att vi inte har en tajt och tät dialog alltid mellan de som ska göra någonting och de som vill ha det. Flaskhalsen blir att det blir för dålig kommunikation däremellan. Och då blir det fel saker som vi gör och fel saker vi bygger. Genom att förstås vara så nära beställarna som möjligt och också kanske försöka vara lite mindre lösningsorienterade. Att vi försöker fokusera på vilka behov är det vi ska, vad är behoven, förstå behoven och bryta ner dem i mindre delar innan vi börjar skapa lösningar för allting. Och kanske kunna ta en lösning i taget per behov. Det är ett moment 22, att om vi har väldigt lite kunskap och ska starta någonting som vi tror kan bli stort, då får vi ta det väldigt försiktigt och se till att vi lär oss så mycket som möjligt i början. Det är det som är värdet bakom att ha stabila team som har jobbat ihop länge, för desto mer historik ett visst team har, desto bättre koll har de på sin situation och desto lättare blir det då för dem att ta sig an någonting nytt och kunna ge någon form av forecasting på hur stort eller svårt det här är och hur lång tid det kommer ta och så vidare. Den projektledaren behövs absolut som en person som hjälper till och får saker att fungera. Och som kan se vad är det som saknas just i den här situationen. Var är det vi har de största problematiken? Är det teamet som behöver hjälp för att växa och mogna? Eller är det dialogen med beställaren som är problemet? Finns det någon som tar ansvar för backloggen för att vi jobbar med ett behovsorienterat arbetssätt och så vidare? Så den agila projektledaren är lite av en generell facilitator och möjliggörare. Men som kanske inte har en tydlig specifik rollbeskrivning utan som försöker agera utifrån var man ser att det behövs hjälp bäst här och nu. Det är så lätt att vilja lösa problem och därför tänka lösningar innan vi faktiskt vet om vi har förstått var behovet ligger någonstans. Och problemet med att vara så lösningsfokuserad och att vi skapar saker och ting som ingen har någon nytta av eller som bara gör våra system alldeles för krångliga att använda. De var roliga att bygga tekniskt kanske och de har alla möjliga bells and whistles, men vad är det faktiskt för behov som vi ska tillfredsställa? Om vi tar det från den hållet och tittar på det, då kanske vi får både enklare, billigare och bättre system. Jag tror att det är oundvikligt av ren marknadsekonomiska skäl att de företag som lyckas bäst med att tidigt leverera affärsvärde och ge de bästa ur mänsklig synpunkt lösningarna, det är klart att de vinner racet. Det finns inga skyddsvallar längre för företag, utan konkurrensen är stenhård.